Hallå och välkomna till en liten revansch i Fisk Challenge mellan mig och Skjold. Yes. Den förra Revansch gången, för vem? Jag vad kommer sa inte du? ihåg vem som vann. Om jag inte minns helt fel så blev det 22-22, alltså oavgjort. Så att vi måste ju kora en Ja, just vinnare. det. Det ska bli jag. Vi har gjort lite andra regler jämfört med förra gången. Dels är det så att vi står på den här istället för att stå på de där borta. Jättestor skillnad. Men den största skillnaden är att nu kör vi 15 minuter istället för 10 minuter. Och för er som inte är vana vid det här Fisk Challenge-konceptet är att vi har ett varsitt fiskespö med Unbreaking 3, Luck of the Sea 3 och Lure 3. Det är för att mest för att snabba på det. Att man ska få mycket bra grejer ofta. Och då är det så att olika fiskar eller olika skatter ger olika många poäng. Och för dem har jag skrivit på en liten lapp som jag har bredvid mig. Så, är du redo här? Vi har Ja, är det då? 15 minuter. Är du laddad? Superladdad. Är du positivt eller negativt laddad? Negativt. Ja, Men om du klart. också är det så blir det ju positivt. Så, Ja, nu kör vi. 15 sekunder. Eller 15 sekunder, 15 minuter. 15 minuter, klara, färdiga. Där startar vi igång. Ja, hoppas vi på lite enchantade böcker och sånt. Lax. Oh shit, vad snabb. Fusk. Nu är det liksom lite mer äkta så om man säger sportkommentering. Alltså nu är det så här kommentar för nu är det sport. Nu är det riktig fiskesport som vi ska kommentera. Finns det typ VM eller Ja, SM det i finns ju fiske? VM. Det är jättemycket så här att Fusk, det ja. finns massa olika saker kring VM och sånt där i pimpelfiske och så här att det blir liksom att det är folk som fiskar eller fuskfiskar. Fuskfiskar? Eller det är de fuskar med att fiska, så det är väl fuskfiska. Men vadå? Hur fuskar man på Nej, att fiska? men alltså jag vet inte exakt hur de gör. Eller menar du typ att man så här drar med en stor sak på botten? Man Det är ju har typ liksom, man fusk. har väl med så här eller någonting. Man Jag fick en lillipad. Ja, det fick jag också. De är inte värda något tyvärr. Scripted. Ja. Kom igen nu. Hur mår du då, Lukas? Jag mår bra. Vad Hur mår du bra. själv? Jag mår helt okej. Jag tränade när jag var sjuk igår, det var inte så smart. Hur går det? Gör Var du inte inte det. Man mår var du inte mycket sämre på dagen efter. idrott och hälsa lektionerna? Ja, Fisk. exakt. Jag har ju bara en lektion på fredagar. Och så känner jag så här, alltså, skippa den. Eller bara kom och titta, gud vad tråkigt. Jag tränar fast jag är lite så här små. Pufferfish. Pufferfish, Och grattis. det var inte det smartaste. Har du gjort någon sån? Någon gång något liknande? Typ så Jag här, vet. spela tennis när du var lite småsjuk eller på gränsen? Jag vet inte riktigt. Jag fick string. Jag fick fisk. Trevligt. Fick en till fisk. Fiskerisk. Jag vill bara en enchantad bog med typ såhär silktouch. Det hade inte varit fel. Nej, för då skulle man kunna ta liksom, vad heter det? Vad heter det? Spindelväv. Även om sen är frågan vad man egentligen skulle ha det till, men. Vadå? Cobweb. Jaha. Det är liksom också så här, det är Men det kan man ju ha till jättehäftigt många att få saker. till. Nej, Eller? det är jättehäftigt att ha, men det finns ju ingen funktion av det Det kan överhuvudtaget. vara snyggt. Det kan vara snyggt om man ska bygga typ såhär spökhus. Vi borde göra ett tivoli. Då kan man behöva det. Eller så är det också Ah, så shit, det är grymt. typ Det kan natt se ut nu. för. Vad sa du? Det är typ natt nu. Jag vet. Det kan också vara snyggt till, vad heter det då? Att använda det som rök om man har en skorsten på ett hus. Ah, det är sant, det är sant. Eller om vi gör ett tivoli och så har vi ett spökhus. Ja. Jag vet, alltså, det hade varit jättebra. Och Lax. så gör man så här. Ska vi sova? Pausar tiden då. Jag pausar. Och vi sover. Okej, okay, jag kan berätta att det har gått 2:44 hittills i tiden, kan jag berätta. Okej, okay, är du redo? Ja, redo. Där fortsätter tiden. Ja. Och spökhus. Och så har man så här, du vet trixet som jag har i mitt hus. Med en tavla Nej, som man kan inte. gå Vad är det du igenom. tänker på då? Tavlan som man kan gå igenom. Jaha, men det Ja, det och jag fick name tag, nice. är Det ju. gav Ja, väl mycket poäng, eller? det är ju. Name tag, ja, det var mycket. Det var 3. Nice. Jag har bara fått saker som gett en poäng hittills. Har du? Ja. Va? Har du inte fått någon pufferfish? Nej. Jag tror jag har fått två. Det går inte alls bra för mig just nu. Men jag bryr mig inte om att få pufferfish.
Nej. För jag vill hellre, 1000 gånger hellre än en Chantabug. Det är ganska coolt att man kan få det. Jo. Och de är oftast bra också. Så här, efficiency 4. Jo, men det är ofta det här att du kan få liksom jobbigt så här, att du får liksom en sadel. Men att du kan få en chans som inte hänger ihop med varandra. Du kan liksom få sharpness 4, efficiency 4 till exempel. Men det är ju bara vad är mest värt eller vad. Ja, men det är liksom så här, ja, det är liksom nästan så här att det är ett positivt ultimatum eller så här. Eller så här att det är liksom att du måste istället få välja mellan. Det är liksom motsatsen till pest eller kolera. Jag vet inte riktigt vad man kan göra för liksom. Det där, pest eller kolera. Ja, men det finns ju. Jaha, jag fattar. Ja, men det är liksom så här att du måste välja det bästa av två dåliga alternativ. Medan nu är det snarare så att du måste välja det bästa av två men bra. Men jag som har en shop på den här servern, jag kan ju sälja det och så liksom få köpa. Det här är också ett sätt, det här är också ett lite roligare sätt på något sätt att få mat också. Du vet inte. Eller jo, det är det väl. Det är det väl. Nej, men för just man står framförallt också för att hålla på och stå och fiska så här, för bara stå och fiska liksom så här 20 minuter själv. Jag vet du har väl gjort det någon, men att det är lite så här, att det blir lite tråkigt om man står själv och inte gör någonting bara. Men jag lyssnar på musik oftast. Så det jo, då kan man väl lite också. Så här, ska jag ligga i sängen och lyssna på musik eller ska jag eller ska du sitta på Velotime och fiska och lyssna på musik? Ja, exakt. Velotime eller sängen. Jag är cute på LOL. Velotime versus säng. Bad. Så sorry. Liksom såhär, en challenge idag, är välkomna till ditt liv. Frågan är, ska vi spela på Velotime eller ska man vara i sängen? Det är liksom liksom så ligga och sova. Det är liksom en väldigt, väldigt konstig utmaning, vad skulle du säga det så? Ja, jag fick massa saker, jag sa typ inte det. Men sist fick jag clownfish. Ja, jag har också fått en clownfish. Nu fick jag en vanlig fisk. 5 minuter av en chattabok, nej. Fick du det? Nej. Precis innan jag kom så sa jag det. I förhoppning av att jag skulle få något nice sak. Kom igen nu. Ge mig något. En vanlig fisk. Fisk. Så jag får bara vanliga fiskar. Alltså det är också konstigt. Varför heter de bara fisk? För att det är en fisk. Åh, jag fick helt enkelt att. Oh nice. I'm breaking through a mending tree på, eller mending 1 på ett fiskespö som nästan trasigt, men nej, jag blev lurad. Du blev lurad. Ja, tricked. Man får ju levlar också för det här, det är nice, det är nice. Sakta men säkert. Ja. Om man har mending så får man liksom. Mending är verkligen för bra, men jag gillar att det är så för bra. För jag kan stå här och fiska hur mycket som helst. Och jag får överlevlar. Så jag får levlar samtidigt som mitt fiskespö aldrig kommer ta slut. Ja. Det är lite sjukt. Jag kan förstå om man inte får. Om man inte får några levlar, visst. Men att få båda och. Det är nice. Fisk. Jo, men det är lite svårt just det där med enchantet. Mending. Jag vet inte, har du fått det här någon gång överhuvudtaget? Fått det här en chant, vad heter det? Frostwalker eller vad det heter? Frostwalker, nej men det är väl ganska nytt eller? Ja, det är nytt i 1.9. För det var ju Death Strider som kom i 1.8. Och det är att man kunde gå snabbare under vatten. Och Frostwalker är lite liknande väl. Att går du på vatten så blir det is. Ja, just det. Så du kan gå på vatten. Alltså egentligen, hur funkar det? Du gör det att du bara går och ja, men jag alltså, i verkligheten eller ja okej inget. Ja, du är frågar så här. Är de så här så kalla så sadel. Det är så här minus 100 i skorna så när du går på det så. Ja, men då borde du fri för frysa fötterna. Ja, jag vet, men du har några specialstrumpor. Specialstrumpor som tål 100 minusgrader. Exakt. Nej, en del spel ska man inte fråga, man ska bara gilla. Ja. Ja, men det är samma sån där med redstone. När man tänker att det är lite så här påminner ungefär som elektricitet ungefär. Ja. Det är liksom att skillnaden oändlig. Är att elektricitet, det genereras, eller det måste ju genereras ifrån någonting. Som du liksom sen kan, medans den redstone, det aktiveras av en spak till exempel. Men det är liksom att det kan ju bara aktiveras, att en spak kan bli en energikälla. Det går i fanns en metall som funkar så. Ja, liksom, alltså som så här, vad har inbyggd energi. Ja, liksom bara kopplade du till den så aktiverades den. Att den liksom hade obegränsat med energi. Några år kanske vi åker ut i rymden och så kan vi hitta något sånt. Ja. Ett nytt sånt här ämne i periodiska systemet. Så här nya, jättetunga ämnen. Någon jättetung metall.
Nej, vet inte. Vi hade... Om man skulle kunna åka till månen, hade du gjort det? Du vet, så här daytrip eller något. Eller jag vet inte riktigt. Det tar väl 3 dagar eller något, tror jag, det är själva rymdresan. Okej, så det blir ju inte daytrip, men... Nej, men så, jag vet inte om det tar... Det blir dess weekend. Jag tror att det blir så att det tar en vecka, om man säger det så här, om du ska åka fram och tillbaka, ungefär. Det är så ungefär. Men hade du haft möjligheten, hade du gjort det? Ja, skulle jag nog ändå. Skulle du? Ja, alltså, det är tvek. Jag är så jävla feg, så jag hade nog inte vågat. Men jag skulle ju vilja göra det. Alltså det som vore häftigt, det skulle vara mycket så här uppleva tyglöshet så här bara på ett, men så här bara känna så här, så jag ska bli Patrik Sjöberg 242, det skulle man ju knäcka ganska lätt. Är det där? Ja. Men gravitationen är ju, vad heter det, en sjättedel eller något på månen. Så vad heter det, hur mycket är det, ska man säga 240, det är, vad heter det, det är... Finns det internet, alltså i rymden? Du vet, på de här datorerna. Ja, men alltså, jag har ju sett finns, dem, liksom. Finns det, ja, det är så här, det finns, vad heter det, sådana här sladdar som dras ut genom atmosfären. Så nej, men jag menar inte så. Livestreama på månen. Tänk men jag menar, så. Finns det typ som såhär, ett mobilnät, finns det ju? Det kanske är ja, jag eller vilka vet, signaler är de använder för att prata med de som är ute i rymden? Jag vet inte, de använder hockey-talkie. Mycket starkare. Kanske. Vad säger du? Walkie-talkie kanske, jag vet inte. Walkie-talkie. Nej, men typ starka signaler. Tänk om ja, man kunde... Ja, jag vet inte. Jag tänker nog inte så här att du ska kunna sitta så här telefon och surfa och titta på YouTube. Okej då. Ja, men jag menar typ så här... Ja, det skulle vara häftigt att göra så här. Så här göra en... Om man skulle göra så här någon vlogg eller vlogg eller så här. Liksom från månen eller något. Eller livestream. Du spelar okay, så jag åker till månen när... Jag kommer åka till månen när det finns wifi ute i rymden. Eller när det finns internet i rymden, då kommer jag åka till månen. Vilket kommer hända aldrig, så jag... Alla... 10 minuter har passerat, kan jag berätta också. Har det gått 10 minuter? 10 och en halv är vi vid nu. Nice. Jag har inte fått någon i Chantan bok. Men det är faktiskt... Det skulle vara intressant så här. Men jag vet, om man bara skulle tänka så här. För det är ju det här med världsrekord, man tänker man. För 2,42. Vad är det? Du skulle behöva hoppa en sjättedel av det. Och det är, vad heter det, 100... Det är 240 centimeter och 240 dividerat på 6 är 40 centimeter. Men det är helt lost, men det var pratat om. Jo, så om du skulle kunna hoppa 40 centimeter på jorden, då skulle du kunna hoppa 240 på månen. 240, jaha, vilket, men sådär då. Ja, vilket, på grund av att gravitationen är så mycket lägre. Att det är liksom så här, så att du skulle kunna hoppa liksom i jämfört med världseliten. Så skulle du kunna hoppa om du hoppar 40 centimeter. Ja. Och det är nästan 40 centimeter. Inte riktigt att man kan hoppa det från stilla stående, men... Jo, men tyngdlöshet. Vad heter det? Tyngdluft. Tyngdlöshet. Tyngdlöshet, det hade varit coolt. Alltså, det är väl en av anledningarna till att... Dels det, och att sitta där ute i rymden och se på jorden. Ja. Alltså, bara sitta och stirra på jorden. Så här bara... Vilken stor öken Sahara är. Eller är det Sahara? Jaha, jag vet inte, men jag vet inte. Jag har sett på så här bilder från de som är på så här rymdbaser. Hur de bara sitter och tittar ut genom fönstret och ser jorden. Jag vet, det var ju så här, de frågade Christer Fuglesang som när han hade liksom varit ute i rymden. Mm. När han fick se jorden första gången och tittade ner på Saharaöknen. Då var det liksom så här bara... Vilken stor öken var ju liksom första reaktionen. Jaha, var ligger den? Den ligger i... Det är norra Afrika. Norra Afrika. Sahara. Ja, Sahara är det. Eller Sahara. Ja, det är så svårt hur man ska uttala. Vilket land, vet du? Nej, men det är ju hela alla de här. Egypten, Libyen, Algeriet. Hela den här jättestora. Jaha, den går sådär. Det är ju den jättestora i norra Afrika. Nordöst. Norra. Östra. Nordöst. Hela norra Afrika. Jaha, det är så stort. Okej. Okay. Jag vet inte. Det är där Jesus bodde. Jag vet inte om det är liksom en tredjedel av hela Afrikas yta som ESA, Saharaöknen motsvarar. Ja. Eller. Jag vet inte, det där var siffror jag helt slänger ur skallen. Men det är stort. Det är väldigt stort, det är större än Sverige. Oj, eller det är inte så jättemycket. Fast vänta, Sverige är ändå ganska stort. Sverige är ändå ganska stort, men inte så... Alltså hur snabbt blir det natt? Jag har hört något så här att det är 7 minuter. Jag menar, det har gått ju för 10 minuter sedan det var natt senast. Okej, jag pausar så sover vi. Sådär, då har jag pausat timen och gå och lägg dig. Jag sover. Bra.
Zeta, liksom Ja, bara det blev en snabb. ett zeta. Okej. Fast det är lite såhär, man somnar väldigt snabbt. 1:50 minuter har vi kvar. 1:50. Jag har fått ingen enchantad bok. Har du fått något enchantat? Nej. Jag har fått ett fiskespö, men det var ju typ såhär. Unbreaking 3 och mending liksom. Inget att hänga i, jag vet inte vad man säger, men inget att hänga i någonting. Inget att hänga i julgran. Nej, julgranen kanske det. Eller hänga på väggen heller. Jag tror det var julgranen. Fick också en fisk. Torsk. Torsk. Alltså något som jag skulle vilja, det är att jag skulle vilja att det skulle finnas ett haj eller något sådär som skulle kunna där i havet. Eller de här gardens finns ju som är lite, det är väl hajar fast i Minecraft på något sätt. Ja, det fanns sant. Så här, men att det skulle, jag skulle vilja ha att det skulle finnas mer fiskar liksom så här, alltså fiskar som simmar också, som bläckfiskar. Alltså inte där fiskar bara. Jaha, du menar så, du menar ja, så. Alltså att man som syns. Ja, så eller många att man mods. Skulle se de här fiskarna liksom när de simmar. Ja, många mods, Minecraft mods så finns det. Ja, det finns ju såklart, men det är alltid, jag vet, det är det att jag tycker det är alltid, jag tycker det är lite krångligt att hålla på. Sen är också det så svårt, oh att du ska God. Hålla på liksom att hålla på så där, för skulle du ha liksom på, ska du ha det så har du liksom på din egna singleplayer eller så här, eller för att det blir så svårt att öppna servrar med sånt där. Mm, jag hade med så. Alltså vill man köra liksom för att göra det, det skulle vara liksom, det är väldigt komplicerat. Ja, nej, ja. 20 sekunder kvar. 20 sen sekunder är kvar, det ja. Dags för vill man få en chanta pok på 20 sekunder? Det är det som är frågan. Jag fick till enchantat fiskespö. Challenge accepted. Jag fick till enchantat fiskespö, Lukas. Vet du vad jag fick det med? Mending. Ja, unbreaking through a mending. Jag fick två exakt likadana. Kan jag inte få en mending bow av dig? Eller fiskespö? Kanske. Kanske. För en fin summa fisk. Diamant. Oj, så. Tiden är ute. Ja, den där fisken får jag inte, tiden har gått ut. Okej, okay, ah, jag kan äta den rå. Jag kan äta den rå. Kasta ut den. Den ligger under vattnet. Okej. Okay. Okej. Då gör vi så här att vi börjar att räkna så. Jag har listan och du börjar berätta för mig hur många vanliga fiskar har du? Jag har, vänta, jag ska bara sortera upp det för jag hade tydligen massa skräp här. Okej, så det där. Okej, nu. Jag har 18 råfish. 18. Jag har 19. Då är det 19 18. Okej, hur många lax? 8. 8 plus 18, det är 26. Jag har 5, då står jag på 24. Okej, du leder med 26, 24. Har du blåsfiskar? Hur många har du? Jag har 3 stycken. Det har jag också. Då är det, vad heter det, 32, 30. Okej. Vad har du mer? Har du någon clownfisk? Jag har en clownfisk. Jag har 2. Då ska vi se, då står du på... vad blir det? 32 plus 1, det är 35 och jag står på 36. 36, 35 till mig. Okej, vad har du mer? Jag har 2 sadlar om det är poäng. Ja, det har jag också. 2 sadlar. Då ska vi se, då har du får då 41 och jag står på 42. Ja, vad har du mer? Jag har 2 enchantade fiskespö. Då ska vi se, 41 plus det, då står du på 45. Jag har inget mer. Har du något mer? Jag har 2 name tags också. Ja, då stannar du på 51. Har du något mer? Nej, det är allt. Ja. Jag har lille pedo spindeln eller spindeln. Då blev det till dig. Du fick 51 medan jag fick 42. Ja. Då var det. Nice. Ja, så får jag säga grattis. Du vann alltså den här utmaningen. Wow, vi har tyvärr inga fyrverkerier att skjuta så. Nej, det får vi fixa nästa gång. Ja, det får vi fixa så att vi har några lite. Vi skulle kunna typ så här segerintervju så här. Ja. Hur känns det så här direkt efter tävlingen? Du är reporter. Ja. Ja, vi står här live. Berätta, hur känns det? Okej. Vi står här i mitten och så F3 eller F5 eller vad det är. Det känns bra. Jag visste att jag hade segern från start 1 när du sa att du inte fick några enchantade saker och ja, mending, vilket kanske betyder lite mer tur. Man vet aldrig. Ja. Och det var våra sista ord från Skjold för den här gången. Nej, det vet jag inte. Men ni får jättegärna tumma upp för ännu en fisk-challenge. Och om ni vill ha fler såna här fisk-challenge här på Velotime-servern. Och, en annan sak. Vadå? Om ni har någon idé på något ämne vi kan prata om. Japp.
diskussionsämnen just till de här fisk-challengerna som kan vara. Ja, eller mine-challenge. Ja, det också. Om ni har idéer på utmaningar så får ni jättegärna skriva det i kommentarsektionen. Exakt. Ska vi ha också lite ämnen att prata om, annars kommer vi på något ämne. Det finns säkert något att ta. Det finns alltid något att prata om. Verkligen. Annars har ju någonting hänt och man inte kan prata om någonting. Kanske tappa talförmågan eller hörselskada. Jaha, så här blir vi stumma så vi inte kan prata. Och det är väl det som skulle göra att det inte finns något att prata. Ja. Verkligen. Men tack för att ni tittat och som sagt, lämna en liten kommentar på vad vill ni se för challenge härnäst och vad vill ni höra oss diskutera. Samt lämna lite tumme upp och en liten prenumeration på min kanal. Så får vi synas i nästa avsnitt och vi får helt enkelt se vad det blir. Hej då!